Hej och välkommen till mig. Nu så tänkte jag testa Saunerts julmust. Köpte den här idag på ICA Maxi. Den är på 50 centiliter. Den kostade 11 kronor. Och som de flesta vet så är ju inte det här riktigt samma smak som det är på Nygårda och Apotekarnas. Utan det här är... Kopparberg som gör den här. Den här finns även i påskmust. Ni som har druckit den någon gång, jag vet inte. Men den här går att köpa i sexpack. Eller så kan man köpa den styckvis. Så där ser den ut. Kan jag läsa lite snabbt på baksidan vad det står. Jag har lite dåligt batteri så kommer jag försöka hålla ner videon lite kortare. Saunerts julmust har blivit en favorit på många julbord. Tack vare sin fylliga och mogna smak. Karaktären kommer från noggrant utvalda råvaror och genom lagring. Förstärk smakerna ytterligare. Vi anser att det är så här en riktig musk att smaka. Det är vad det står. Ta och lukta på den här då. Jag tycker det luktar lite nejlikor. Ja, i alla fall den har lite udda lukt och lite udda smak också. Jag har ju druckit den här förut. Men smaken är inte riktigt som Apotekarnas eller Nygårda. Den bara varnar för att jag har dålig batteri. Nej men alltså köp den här om ni tycker, om ni vill testa något nytt. Jag tycker nästan att den här är lite godare än Apotekarnas. Kan vara för att den här är lagrad. Tror jag i alla fall, vet inte säkert, men jag tror att det är så. Och då får man till liksom en annan helt smakmässig nivå, eller vad man ska säga. Ni förstår säkert vad jag menar. Men köp gärna den här. Även om den kostar 11 spänn så är den värt det. Ursäkta. Kan jag tycka. Vill ni veta mer så kan ni gå in på Kopparbergs, alltså ett S på slutet, .se och läsa mer. Hoppas att ni tyckte om den här videon även om den blev lite kortare. Men det är bara för att jag har lite dålig batteri just nu. Ha det bra allihopa. Hej då.